Efter flera år av sjukdom, nöd och krig så är vi äntligen tillbaka på den stora, till och med världens största inomhusmässa för båtar. Och jag ska prata med Volvo Penta. De brukar ge en ganska bra bild av hur tillståndet är i marinbranschen. Och när man är på en sån här mässa och när man är överhuvudtaget i samhället så pratar man så otroligt mycket om olika liksom, motoralternativ. Ska det vara el, ska det vara vätgas, ska det vara HVO? Och jag ska fråga Volvo Penta vilken väg de har valt. Vi står ju här med en fantastisk vy i bakgrunden, liksom, Svalbard. Varför liksom, har ni det här i monten? Med Svalbard, vi vill ju ta med oss upplevelsen som man skapar på Svalbard. Och på Svalbard har ju vi en av våra testbåtar just nu. Mm. En Marell med en installerad hybriddrivlina från Volvo Penta. Mm. Och som har ett väldigt specifikt use case för turistnäringen uppe på Svalbard. Så det är ett samarbete mellan oss och Hurtigruten. Mm. Och ljuscaset är att man åker på safari för att titta på isbjörnar, valrossar. Man åker tvärs bukten från huvuddelen av ön över till en vik. Tar 40-45 minuter, någonting sånt. Kör i cruising speed 20 knop. Och sen har man 3 timmar ungefär i full elektrisk mode. Så inga vibrationer från motorerna, inga ljud från motorerna, inga avgaser. Och det är fantastiskt för den här miljön. Och sen cruisar man tillbaka. Och det här är också en del av utvecklingen av hybriddrivlinor, att förstå vad är use caset och hur ska de användas. Mm. Så det här är ett sätt för oss, det är vårt labb som du ser här. Kan du beskriva lite grann det här motorpaketet, vad är det för någonting? Det är dubbla D4-rör, det är Aquamatic med DPI-dreven, det är D4 320. Sen har vi förstås 2 elmotorer kopplat på axlarna och ett stort batteripack. Mm. Det är det som gör möjligheten då att switcha från full elektrisk mode hybridmod där systemet bestämmer hur mycket gas du ger, var ska vi ta energin, och till klassisk mod där du bara kör på dieslarna. Då. Och det här är ett sätt att ge både föraren möjlighet att anpassa men också kunna göra då use case där man i en känslig miljö bara går elektrisk, eller om du ska in och docka i en hamn bara går elektrisk. Så alla funktioner som du är van vid från Volvo Penta, joysticken, DPS-positioneringen, allt fungerar också i fullt elektriskt. Så du kan göra en full elektrisk dockning utan motorerna på. Och som sagt, det här är ett testlab för oss. Det är en prototyp. Vi har kört en säsong. Otroligt bra feedback från både Hurtigruten som operatör och slutkunder som faktiskt har varit uppe och åkt. Och nu är det ju mörkt uppe på Svalbard. Vi har båten hemma, gör lite uppgraderingar av drivlinan och sen startar säsongen i maj igen. Mm, okay. Så det går jättebra att boka en resa till Grutten och så hittar man det här. Men det här systemet och Marellen, det är ju en planande båt. Ja. Och jag vet att ni också ska göra det här på några av Benetås eller någon Benetåbåt som är lite liknande, också en planande båt. Då tycker man liksom, behöver man inte anpassa skroven lite mer så att den går bättre och anpassa det för el? Precis. Ja, men du har ju 2 grundläggande use case av alla 1000 du kan ha. Du har planande båtar och deplacementbåtar. Då. Det är klart att du drar mindre energi ju lägre hastighet du har. Och att anpassa skrovformen blir superviktigt. Mm. Precis som vi har lärt oss under introduktionen av IPS nu 18 år sedan, att skrovformen och drivlinan och use caset måste vara i harmoni. Mm. Så vi har ju ett team av Naval Architect, vi har en programvara för att beräkna skrov och hur den passar till våra drivlinor. Mm. Just nu jobbar vi med utvecklingen för hur ska det här funka med eldrivlinor och hur kan vi agera rådgivare, partner till båtbyggarna i det här. Mm. Så det är en utveckling som pågår och precis som du är inne på, det måste hänga ihop. Ja. Det är ju en helhetsapplikation som man ska leverera. Ja. För det poppar ju upp väldigt mycket saker inom bilindustrin och vi ser det här på mässan också med elbåtar och liksom, vilken väg ska man gå? Vilken väg ska ni gå? Liksom? Är det el som är framtiden eller är det liksom någonting annat? Är det diesel och el? Eller? Just, ja, det är en jättebra fråga. Och först och främst är det ju, och nu är vi ju i Düsseldorf här och det är fantastiskt kul att gå runt och se hur det bubblar i marinvärlden just nu av innovation. Drivlinor, nya båtbyggare, nya idéer för hur man ska uppleva båtåkandet. Mm. Vi var på CES, Consumer Electronics Show, i Las Vegas här för några veckor sedan och berättade också om framtiden, vad vi tror båtåkandet tar vägen. Och vi är inne i en innovationscykel skulle jag säga. De närmaste 10 åren kommer vara mycket mer spännande inom marinindustrin än vad det har varit historiskt. Det har varit roligt också. Så helheten blir ju viktig. Liksom. Jobba med innovation i drivlinan,
jobba med båt, åkande upplevelsen och förstå de här olika ljuscasen. Det kommer inte vara one size fits all. Vi har varit lite bortskämda med diesel- och bensindrivlinor. Hur långt du ska åka beror på hur mycket bränsle du häller i tanken, och så kan du åka till en tankstation och så är du redo för nästa resa. Nu kommer användaren behöva tänka till på, men hur långt åker jag egentligen? Av mina 20 resor på sommaren, hur många klarar jag på en timme i 20 knop med en fullelektrisk drivlina, och är jag beredd att låta bli de andra kanske? Så vad gäller bränslen så tittar vi på alternativa bränslen, för vi tror att förbränningsmotorn har en roll att spela. HVO kan du använda redan idag. Rejäl sänkning av ditt CO2-footprint, och kör du HVO 100 så är du nästan hemma. Metanol pratar man mycket om i shippingindustrin. Vi har redan experiment på marknaden med dual fuel-motorer med vätgas och diesel. Och förstås bränsleceller framåt. Så det är en palett av olika system, och då har vi bara pratat bränslen än så länge. Men det måste har vi batterier och så har vi dreven. Så det är en spännande mix. Men det är liksom att man känner att det finns en risk att vi missar, att vi satsar på fel häst. Att det är liksom VOS, beta max liksom. vad ska vi lägga som tid på? Eller är det så att ni måste ha alla de här olika tar du vår, jag tror ju, min övertygelse är att vi är inte i läget där man vet exakt hur det kommer att se ut, utan det är precis nu man ska experimentera och testa. Så vi har vår båt uppe på Svalbard. Vi bygger en båt tillsammans med Beneteau nu, där vi också kör en hybrid. Vi testar full elektrisk i våra labb. Vi har på kommersiella sidan har vi kommersiella båtar, framförallt crew transfer vessels, alltså stora 35 meters katamaraner som går i servicetrafik till vindkraftparker offshore, där vi har seriehybrider i drift redan idag. Okej, hur fungerar det då? Ja, där har du en fantastisk, ett energisystem egentligen som du bygger utifrån dreven, där vi har fullelektriska IPS-er som drivpaket, det vill säga en elmotor kopplat till IPS-en istället för en axel från en motor. Uppbackat av dels ett batteripack som du förstås kan bygga i olika storlekar, dels en gensetbank, så flera gensetmotorer du kan välja att köra. Dieselgeneratorer som du då kan köra på HVO till exempel eller på vanlig diesel. Och då kan du välja att köra en, två, tre eller fyra eller fem beroende på hur mycket energi du behöver. Och förstås bränsleceller som ett tredje alternativ. Så du bygger en väldigt versatile plattform. Du kan använda olika energislag beroende på hur du kör. Just de här båtarna som har gått, vi har nog 5-6 tusen timmar på dem i drift nu, kör ut till vindkraftparken, använder majoriteten av dieseldrivlinan ut dit. Sen jobbar man hela dagen, kanske hela dygnet ute i vindparken, kör stor del av det fullelektriskt när man går upp mot stolparna, trycker emot dem för att lämna över sin servicepersonal, ligger och väntar, assisted docking och DPS-funktionen på elektrisk drift. Så just den här möjligheten att anpassa till specifika användarcase, det kommer bli mycket viktigare framåt än vad det har varit hittills. Spännande. Och sen så såg jag en video som ni har lanserat som jag tror heter Future of Boating eller Boating for Everyone eller någonting sånt. Liksom där ni har tänkt väldigt fritt. Just det. Man känner lite grann liksom, vad har ni druckit i, var ni helt i kaffet där uppe? Precis. Men där är ju väldigt liksom, är det så ni ser på framtiden, det här med liksom man går till en hub, hämtar sin båt, åker ut någonstans, behöver man mer energi, då kommer det liksom svävande elektron eller liksom rockrobot här med batteripack och laddar upp. Ja, men att utveckla framtiden handlar ju både om att se vad kommer i nästa steg, och just de här testen som vi pratar om uppe på Svalbard, våra kommersiella båtar som är ute i Windform. Men sen måste man ju också ha en idé om vart framtiden tar vägen. Och den är inte självklar. Det finns inte en häst att satsa på att just dit kommer det ta vägen. Men det är några ingredienser som vi är övertygade om kommer vara där. Vi kommer ändra en del av båtupplevelsen. Vi tror att ägandeformen kommer ändras. Självklart kommer elektrifiering vara en stor del av båtåkandet framåt. Så det finns ett antal komponenter som vi tror är viktiga. Och vi vill trigga diskussion, debatt, intresse för vart industrin tar vägen. Så den här visionen eller drömmen eller vad man nu vill kalla det, som är i 7 kapitel idag. Jag hoppas att kanske de som lyssnar på detta bidrar med det 8:e och det 9:e kapitlet. Vi diskuterade med väldigt mycket besökare på CES
folk som är djuptekniker i fordonsindustrin eller jobbar med konsumentelektronik som ser båtvärlden som en superintressant plattform för tekniksteg framåt. De lade till sina egna kapitel, så vi hoppas kunna utveckla den här boken om framtiden på ett sätt tillsammans. Och sen kommer vi förstås hitta, men vad ska vi göra av detta? Vad kan partners göra? Vad lämnar vi till andra? Det är för nästa steg. Men vi vill drömma. Det är en viktig del av att våga spana framåt. Ja, vad härligt. När man är på mässan här nere i Düsseldorf så ser man ju så otroligt mycket nyheter från elektronikföretag. Och ni har ju också ganska länge, under lång tid, satsat på det här med easy boating. Just det. Och det måste ju vara en utmaning att liksom bygga ihop alla de här systemen. Men berätta lite grann, var ni ligger någonstans i er automatisering av båtlivet och båtkörandet. Och grunden är precis det du säger, systemen måste prata med varandra. Mm. Och den arkitekturen eller plattformen lanserade vi egentligen tillsammans med IPS:en för nu 17-18 år sedan. Det kallas ju EVC och så finns det 100 generationer av den. Det är ju grunden. Ovanpå den har vi ju lyckats skapa nya funktioner kontinuerligt. Det senaste är ju Assisted Docking som vi lanserade nu för ett par år sedan. Som ger båtföraren möjlighet att inte bara navigera båten eller styra båten med joysticken och få den att röra sig så som man har den på sina fingertoppar. Utan även få hjälp med att automatiskt kompensera för vindavdrift eller ström i vattnet eller liknande. Så du bestämmer jag mig för att jag ska köra rakt fram så lägger jag joysticken rakt fram och systemet automatkompenserar för de här extern påverkan. Fantastiskt system. Jag körde det i somras hela semestern. Mm. Otroligt bra upplevelse. Framförallt när det är stökigt där ute. Ja. Tajt med båtar, mycket vind, mycket ström i vattnet. Och det är ju bara nästa steg. Vi visade också, samtidigt som vi kom med det här systemet, att man kan skapa synlighet runt båten med Garmin Surround View. Nästa steg är ganska naturligt, att sådana här system börjar prata med varandra. Det ligger förstås i våra planer framåt. Så ända från lanseringen av IPS, och sen kom joysticken, sen kom DPS:en, sen kom Assisted Docking. Det är en naturlig väg mot automation. Vi har ju också testat full automatisering. Jag vet inte om ni kommer ihåg, men när vi hade Volvo Ocean Race i Göteborg 2018 så visade vi hur man kan docka en 68-fots yacht automatiskt, handsfree, från kaptenens sida. Vi såg inte, när vi testade den här idén, apropå att prata idéer och drömmar, så såg vi att nej, men marknaden är inte redo för detta. Du måste jobba med sensorer på land om det ska bli riktigt bra precision i det. Och istället blev det Assisted Docking som naturligt steg. Så jobbar vi hela tiden och hitta, vad kan teknologin bära? Vad gillar marknaden? Hur blir det ett bra nästa steg? Det är vårt jobb. Ja, spännande. Det är väldigt spännande. Jag har kört några gånger med Assisted Docking, men då med dubbla motorer. Just det. Men nu har ni lanserat en Assisted Docking för singelmontage. Ja. Berätta, hur funkar den? Just det. Ja, men det här är ju pusselbitar i Easy Boating, i visionen att få fler att kunna röra sig ut på vattnet på ett säkert sätt. Vi har joystick docking, inte Assisted Docking, för enskild eller enkel drivlina där du integrerar trusten också så du kan styra med joystick så du får samma typ av funktionalitet även i en mindre båt. Och så drar vi det hela vägen upp till våra större båtar, och det här är ju en plattform, precis som vi pratade om tidigare, som ska göra båtlivet enklare, säkrare, möjligt för fler att komma ut på vattnet. Men om man har en äldre Volvo Penta-maskin, kan man efter installera det här? Det beror helt på vilken generation man har, så det får man ta med sin dealer och prata om. Går det att göra i min båt? Ja, spännande. Men du, en annan sak som jag undrar över, och det är lite den här makrospaningen som vi ibland brukar prata om. För ni är ju så stora leverantörer av marinmotorer. Och varenda dag hör man att räntan höjs och vi går in i en lågkonjunktur. Men hur upplever ni situationen just nu och hur ser ni lite grann framåt i tiden, ett år? Det är ju, kristallkulan är ju alltid spännande att försöka titta i, men om man börjar med var marknaden befinner sig just nu och de sista åren så är det en fantastiskt stark cykel för båtåkande. Fler vill åka båt, man vill ha större båtar. Alla tillverkare som vi ser här i Düsseldorf sitter med starka orderböcker så som jag uppfattar det och har gjort så den senaste tiden. Sen känner man efter i magen eller tittar i sin grumliga kristallkula så är det klart att marknaden kommer mattas av något. Det börjar mest på mindre båtar, men tittar vi framåt så ser vi ett jättestarkt 2023.
Det finns en stark väg in i 2024, men den kommer plana ut eller sjunka något. Mm. Och magkänslan är ju att vi måste vara lite försiktigare nu. Vi måste titta på marknaden och förstå var den tar vägen. Men sen är det klart att det är nya marknader som öppnas också med bara det som du pratade om med era servicebåtar, inte era, men servicebåtar på de här stora vindkraftsparkerna som växer upp runt i världen. Precis. Så det är ju makrofaktorer som driver många av segmenten. Vi har ju en del av vår affär som är Marine Leisure, men vi har också en kommersiell affär. Och ett av de absolut snabbast växande segmenten just nu är ju vad man ska kalla då crew transfer vessels, alltså servicebåtar till att bygga vindparker ute till havs. Europa har vuxit ganska kraftigt de senaste åren. Nu gör USA en rejäl satsning på att bygga offshore wind. Japan gör likadant. Så den här marknaden, den kommer växa oaktat konjunkturen under en ganska lång period framåt. Så finns det andra delar av marknaden som också rör sig. Tack Johan. Det är alltid spännande att höra era visioner. Det händer ju rätt mycket. Det gör det. Det är alltid kul att få dela med sig. Och som jag sa från början, närmaste 10 åren i båtbranschen kommer vara superspännande. Både för kunden och för oss som jobbar i. Så trots mörka moln så är ändå framtiden ljus för båtindustrin. Tror jag. Så är det. Och du. Jajamän.